Ja, efter matchen då, Uppsala mot 08. Kan börja med Uppsala. Hur känns det? Var det positivt för matchen? Eller hur tycker ni? Hur gick matchen? Ingen av oss är skadad, utan lite sting, så det är positivt. Mm. Det är bara återslaget att se hur premier. Alvik spelade väldigt tufft och aggressivt. De var skeppt och snabba cuts och bra screens. De såg väl organiserat ut. Okay. Och jag tycker att vi såg lite för oorganiserat ut. Okay. Hur långt är ni ifrån matchtempo innanför? Vi var på matchtempo för en vecka sedan i Sundsvall. Men det tog slut förra söndag. Och nu vi försöker bygga upp laget igen inför seriepremiären. Så även bara andra dag, de fick lite ledigt. Och nu, idag var andra dagen när vi försöker komma igång och bygga upp till nästa fredag. Hur känns det som spelare att komma hit? Ja, jag spelade inte, men det är ett trevligt arrangemang och en bra träningsmatch, som Kelly säger. Så 08 såg väldigt samspelt ut och vi har kört hårt och sett bra ut, tycker jag också, i många träningsmatcher. Men kanske är lite trötta nu, som Kelly sa. Men jag tycker bara det är positivt. Vi ser exakt vad vi behöver jobba mer på och ja, det ser bra ut. Tack så mycket. Hur känner ni då? 08, ni vann ju matchen. Varför vann ni matchen just idag? Ja, vi var lite bättre än Uppsala. Det är väl ganska enkelt. Men jag tycker det är kul att höra att de säger att vi ser så samspelta ut. För att vi har liksom två helt nya spelare som knappt har varit med i laget ännu. Men vi har en grund med Bojan, Jocke, Nisse och som har varit med ett tag nu, och vi gör ju egentligen inga nya saker, utan vi fortsätter att jobba på det vi gjorde i fjol. Och det är lätt att anpassa sig när man har sådana ledare i laget som berättar hur det ska vara. Jag är väldigt nöjd med matchen, för det var en viktig match för oss eftersom det var den sista matchen innan seriestart. Och vi ville verkligen vinna den här matchen och ha ett bra performance, ha en bra match helt enkelt, för att inför premiären, det var jätteviktigt för oss. Så jag tycker vi gjorde det bra också. Vi offensivt jättebra, många assist. Defensivt tycker jag att vi gör det lite sämre. Det är svårt eftersom vi är lite större än dem. Eller ganska mycket större än dem egentligen på alla positioner. Och de attackerar och dischar av. Och ibland så tappar vi en rotering och så skjuter de in någonting och sådär. Försvarsmässigt kan det bli bättre. Offensivt är jag väldigt nöjd med matchen. Okej. Bojan, hur känner du? Du spelade ju matchen. Hur känns det med laget och så? Nej, det känns jättebra. Det känns som att, precis som coach säger, det är en fortsättning på förra säsongen. Liksom. Så det är inte, man behöver inte vänja sig vid att allt är nytt, utan liksom, det är bara en fortsättning. Och jag tycker att vi har lyckats behålla det som är bra, eller mycket av det som var bra från förra året. Och nu med de här nya spelarna så ger oss mycket flexibilitet också, så vi kan byta väldigt mycket försvar. Vi har väldigt mycket taktiska möjligheter och jag tycker att vi utnyttjar det ganska bra idag. Sen så, som sagt, i försvaret så uppenbarligen så kan det bli bättre, men det känns väldigt bra. Mm. Kelly, hur känner ni nu om ni skulle tippa någon tre favoriter inför denna säsong att vinna basketligan? Alla respekt till de två som fick finalen förra året, Södertälje och Norrköping. Norrköping måste försvara titeln. Så brukar vara den favorit, den som har vunnit. Men det är svårt, det är många nya spelare i ligan. Jag har inte sett många av lag. Sundsvall, en intressant lag, men de hade lite svårt med samspelet också förra helgen när vi var där. Vi spelade bra mot dem, vi ledde hela matchen. Men de har på namn, på pappret, kanske vi kan vara en av de topp lag. Den laget jag har sett hittills under träningsmatcher som har spelat bäst, det är 08 eller sådana, men det är mer rättvist till 08, för att vi var piggade idag. Vi hade ingenting för på söndag när vi mötte Solna, så de såg ganska dominant. Men jag tycker att 08 ser intressant ut, men jag tycker det
Det är nästan samma som det var förra året. Det är mycket jämn serie. Okay. Alla de monolog som kan överraska. Det var monolog som var inte långt ifrån en vinnare som går förra året. Men hemmaplan är jätteviktigt. Så därför de senaste två säsongen grundserien har varit viktig och viktig för monolog är stoppet av hemmaplan. Okej. Ingen fara. Frågan till dig, Tommy. Hur känner du? Vilka tre lag skulle du tippa som potentiella vinnare av basketligan i år? Ja, jag håller med Kelle att det är otroligt svårt att tippa egentligen. Jag tror också, som Kelle säger, att Sundsvall tror jag blir bra. LF måste ju vara bra. De har en stor budget och de har satsat mycket på det här laget i år. Så jag tror Sundsvall eller två starka kandidater. Sen tycker jag att det är ganska öppet. Södertälje, Norrköping. Jag hoppas att vi själva kan vara där uppe och bråka också. Jag tycker att det känns lite grann som att vi kan vara det också. Efter de här två matcherna mot Solna vann vi bara med 5 poäng. Men det var en 20-poängsmatch minst. Samma idag. Vi tappade i slutet när vi är ändå så pass mycket bättre idag. Så att jag hoppas att vi själva kan vara där. Men det är väldigt många väldigt bra dagar. Ja, nu när Sverige då har kommit med i EM till 2013. Kan fråga dig. Hur känner du? Hur kommer det påverka ligan? Att Sverige har kommit med? Hur det kommer påverka ligan? Förhoppningsvis så får det väl upp intresset lite mer. Det kommer vara lite mer sändningar om just uppladdningen fram till EM-basket och kanske görs lite mer inslag i tidningar och på TV. Så förhoppningsvis så växer det intresset och folk får upp ögonen lite mer för basketen. För det är verkligen en stor grej som de har gjort. Så det är väl mest det. Bojan, hur känner du? Är det som spelare, känner du dig mer taggad eller känner du mer konkurrens bland? Oj. Alltså jag tycker att det är väldigt häftigt och egentligen inte alls vad ska man säga? På sätt och vis så är det lite så att jag känner inte att det nödvändigtvis måste reflektera sig i hur ligan följs. För det känns som att de två verksamheterna tyvärr inte har tillräckligt stark koppling med varandra i dagsläget. Det man kan hoppas på är att de som håller på med marknadsföringen med ligan och klubbarna passar på att ta chansen och marknadsför sig lite mer så att media har lite lättare för att följa det hela. Liksom. Men förhoppningsvis så kommer det märkas av. Som spelare, ja. Jag tror alla kommer vara taggade oavsett. Det känns som att ligan kommer vara bättre i år än vad den varit förut. Många nya spelare, många bra lag. Så det kommer definitivt vara ökad konkurrens. Då avslutningsvis. Kelly, hur blir det nu i helgen på öppningsmatchen? Ursäkta? Hur blir det nu öppningsmatchen när ligan börjar? Ska om du skulle tippa vinst eller förlust? För oss? Yes. Tippar vi förlorar för jag aldrig har med. Vi har tufft, vi spelar fredag, söndag. Både i Sundsvall. Jag hoppas vi spelar lika bra som vi gör det förra lördag. För det är en definitiv chans att vinna. Borås hemma är jätteviktigt. Vi vet, tror det starkaste lag hemma plan förra året. Men nu det blir nya Blanco och nya Goldberg kanske. Så vi vill. Men vi, jag tror vi är det starkaste lag på hemma plan förra året. Så att söndag, jag ser det som fredag är en bonus och söndag är en måste. Okej. Och hur känner du? Är det blir vinst nu eller är det? Ja, det blir det. Blir vinst. Vi har gett ett tufft match bort mot Borås, men vi vinner. Det gör vi. Låter bra. Jag har en fråga. Ni har sitt inom basket. Min fråga är avslutningsvis, och vem som helst från den ena sidan och den andra sidan kan ta det. Vad behöver våra grabbar i Sigtuna Basket göra för att komma upp till liganivån, tycker ni? De som kanske ni såg för lite idag, men vad behöver de tänka på? Alla vet att ja, men de måste träna mycket och styrketräna och sånt. Men
Ja, kan ni ge oss lite överraskningar och lite råd för de här killarna? För att många av dem vill satsa. Ge inte upp. Fortsätt att träna. Och leva upp. Det är så lätt att ge upp. På damsidan är många som ger upp för tidigt. Men på här sidan, om det kan vara spelarna som folk har missat, försöka få ut den information till klubben. De flesta klubbar bjuder in folk till provspelare efter säsongen, eller om du har en aktuell spelare som du tycker kan vara intressant, skicka den informationen alltid tidigt på en lördag och gå och kolla på andra divisionsmatcher och se om en kille kanske kan vara någonting som kan komma upp till ligan. Eller att ni vinner två år i rad och går upp till ligan själv och söka ligan och behålla truppen. Jag kan bara passa på att lyfta fram ett exempel som vissa kanske känner till. Men Pablo Prigioni signade i år för New York Knicks, blev alltså rookie när han är 35 år gammal i NBA. Så som sagt, ibland så kan man ju faktiskt, alltså om saker inte händer just i den åldern man vill att de ska hända, så kan man få chanser senare. Men det gäller som sagt, som Kelly säger, fortsätta jobba, gör analyser, vad behöver jag förbättra, jobba liksom och försöka göra så effektivt som möjligt. Om vi inte får en American Center och Luma inte börjar spela, jag kommer ha många lördagar att gå runt och titta efter många spelare innan säsongen är slut. Så att, nej, det är, alla har chans. Det är bara, det är tid också. Jag menar, det är skillnad när jag ser dem komma. De kan inte vara blyg, de måste visa vad de kan göra. Kanske de är mer comfortable med deras klubblag, så det är bättre att se dem i en match i serien under. Men när de kommer till provspel, då måste de vara lika kaxiga och visa vad de kan göra. Och visa för de andra att de är lika bra som de andra. Det tror jag också är jätteviktigt som Kelly säger, att man försöker hitta miljöer där man får visa upp sig också. Att man inte är rädd, för att det är inte så att vi har inte koll på alla spelare i hela Sverige. Och jag nästan ska ställa en motfråga. Ni fanns för det oavgjort mot oss idag. Ni är lika bra som oss, så vad ska vi göra för att bli lika bra som er? Mm. Inte riktigt så, men ge inte upp, alltså fortsätt och söka till miljöer där man kan bli upptäckt. Det tror jag är jätteviktigt. Ni var ju i somras och spelade i Fryshuset och då såg jag dig och jag gillar dig. Och det är bra. Varför inte du tar dem? Ja, jag gillar dem inte så mycket. Är det några andra frågor? Då tackar vi er för att ni kom hit till Sigtuna och att vi fick se er. Tack så mycket.